Vi är på Hoora Valley. Fredag den 26 juli. Och vi är på väg till Champagne Pavilion. Vi bor i villa 260. Precis som vi gjorde senast. Helt magiskt. Commando. Cuidado. Så ser det ut bortåt här då. Vi går vidare från vårt rum. Här är welcome. Hur fin villa som helst. Inte långt. Här bor vi. 260. Där inne sitter Linda. Riktigt fin kväll ikväll. Varmt och skönt. Tatanchär. Lite snittar. Smaka på det. Där borta har vi Dream Island. Glider vi in. Ja, vi är inte helt själva. Är det baren? Kom, sitt Linda. Hello, how are you? 5 minutes people riktigt fint. Se om det kommer några dolphins också.